Då ska jag beräkna det här för hand och kontrollera med ett digitalt verktyg. Absolutbeloppet av minus 4 och det absolutbeloppet gör, det är att den omvandlar negativa tal till motsvarande positiva tal. Och positiva tal ändras inte. Så här står det minus 4. Så absolutbeloppet av minus 4 omvandlar då talet till det positiva talet plus 4. Och vill man kontrollera det här på minräknare så på den här KASU-räknaren så trycker man options och sen får man trycka F6 och gå till numeric, så F4 här. Och då finns det en knapp som heter abs för absolutbelopp så då trycker man på den och då dyker det här absolutbeloppet upp och så skriver man minus 4 och så ser man att minräknaren returnerar det positiva talet plus 4. Och sen då ska vi se vad GeoGebra säger. Här då i inmatningsfältet och här behöver man inte gå till till kasläget utan man kan gå i vanligt läge och trycka här och så skriver jag A, B, S för absolutbeloppet och då dyker absolutbeloppet upp och då ser man att man ska skriva ABS parentes och värdet och slut parentes. Så här kan man antingen trycka där eller så matar man in en parentes. Och då får man det här absolutbeloppet och så sen så skriver jag minus fyra och så sen kan jag trycka enter så ser jag att svaret returneras som plus fyra.